Så är klart till Tranches 16-finalen och vi kör på 8 år. Så är det Line röpt upp till hesa Steba-finalen tjat Ronjon 16 och i Årsens Faxi County Steba-finalen alltså 2040 här. Jag har gått lite av här till en dist till 4. Här tar vår kvinnor som känner skulle spela halvfinalen. Hidemen Hötlen spalt i hese her den 16 ser i finalen och så tar ett nästa mån och så kommer öll in i det kvinnan 18 år. Så tar här var pröva. Jag spalt i ögon höjde här i Hötlen och Holse i senaste. Och tar Kintel för att börja vid bulten och här. Kintel för att börja vid Erlendsen i mål. Här med över som man har sett i främsta delen där. Och sen det är smutspelare. Det är rätt överst. Sjös med sånt där och känner där inte ut och in alla hesa lägarna som vi måste ta där centrifela. Alltså Erlendsson i mål chat Kindle. Högra vånch cha
Tjatjen leverda Christian Jonathan Hettesdal. Och högra backer där Gabriel. Ja, det ser skräft. Det är Marcus Restorff Rasmussen. In i strik ner Brantor Debes Danielsson. Så och vänstra backen är det Gabriel Nolsø Petersen. Det är rulligt spännande. Jag börjar här på ett och Asgarner. Höjra Söna lägare. Nu tar jag börja lunch här, Kinsman, efter att släppa börja. Aldrig börja till klockan i rätt slatt. Vi ska skriva. Dan är man så vid det färdiga av att lära börja med klockan 8. Aminicha Chenli Nils Brimnes. Daniel om tar strikene. Marcus, Gabriel, Nils Atter. Gabriel är uppe till strålen på ena vägen. Och till Boas Ellersen och Kibagöte som är med att stjäla tandpulten. Han blir bulten här av vänstra batche. Han har försökt att spela igång. Vi på oss Ellersen och Kibagöte som har skorat sitt första mål här idag. Vi har nattjud och tacklar. Han har fjärsaren om vi, ja, vad säger jag, kända namn och långa nu som 16 år gammal. Nils Brimnes kipper att spela. Tjatjen Josef spelar väl till Daniel Stigne och rymmar Bjärtjeng här från Niklas Andresen. Ragnar Heinason och vänstra batche är bra här. Vi kan se att han för själv Ragnar helt där. Åter sen Ragnar och back. Och i fötterna, ja, det var inte värre så gentle smärren som skall av att Gabriel Nolsø Petersen och öppna stövne. Missar domarna korset. Jag ska just dra efter. Domarna Hökningård och Andreas Gård. Känner faktiskt som ett sånt domare i Danmark ska jag här plossa högra vonche men i rivtrack. Och Kinsman Atrialoben. Tackar sig goda stunder. Amplia goda stunder här. En färja vattnon. Nils till Marcus till Nils. Marcus Nils åter. Några plåster i grund. Nej, för själv Nils. Nils Brimnes.
Där näka plats här till Ragnar Heinason. Och dagsens första broadcast vid hitje av Daniel Mörskere. Han skorar. Kinsman fullmannar efter. Jimmy Gabriel also Petsen och högra backstor av Marsko spelar vi till den sprints och strikten till Brandt Depes Danielsson. Och Marsko Cesar Rasmussen gör det vid sin första mål. 2-2. Lagar jämnt av sig första 5 minuterna. Heina Bjørsson i Astrial uppe, med plåsen sikne til Båse Skibagudde som for sjølvor, vil takla vår, gå taklingar midtfyrer fra Kinsmannen. Leiber Hanus, Ragnar Heinason av, Båse Ellison Skibagudde, Bøtse Leser og Kverendal der Heina Bjørsson. Barstal Kletic, Asikten spelar bulten uppåt. Där Ragnar Heinason, näga plats i helt ner i venstre. Och till Rölja, väl skor av vänstra vånche Hanus Gunnarsson. För Gabriel Olsen Pettersson lägger för Kintel, vi tacklar för fest. Går plats Kinsman, men rimmar Bjarching. Och i hörna fjärsmålen till Niklas Andresen. Som bjärkar skotten från Nils Brynäs. Nu lever han för något. Bötsen läser. Gabriel till Kintlen där vi någon så sända där till kännas det. Run hit att Lifelo någon. Han är försöker fotos här i återränningen. Kinsman, Gabriel Nolse Petersen. För han så friend vi sökt nu så ska han spela Weirdness Brynäs har som fotos här. Där Gabriel Petersen skjuter efter. Vi har hotna kast Kintel. Nils Brynäs. Fin mot Josef Radlamin och han jaunar till 3-3. Nils Brynäs. Heina Bjørsson Astrial uppe här. Efter Ragnar Heinason som för in i första utsökningen. Även Sabache, Aminir, Boas. Ashiba Gudde, Egon Elias Olafsson och högra batch nu. Söder spelar upp söna mittlen.
Barstal Klettet spelar upp till Boas och Skibagöte efter till Ragnar Heinarsson. Att Boas eller Skibagöte här mot högre och goda tacklingar i någon affär. Pant i vägen, Kinsvärn ständes den. Och Kintel för bulten och möjligen att lägga sig åtta här. Och Tajera där. Vi har möjligen av vinstra patche. Barstan Nolse Pedersen. Snajs här Jöknen. Och langa bulten i nätet. Heinan Bjørsarner spelar väl i stövna. Ekman Elias Olafsson. Och så in ända någon Bjärkink från Niklas Andresen efter. Gott all upp från Kinle, men uppåt till bättre Bjärkink så är det spelarna strikna här med bollen för fram i. Heinan Bjørsarner skjuter om man för Magnet var David Högnason vidare som är Innan Nils Bremnes är bra för Kintel. I Östa Center tacklar våra Jekvan Eliasen Olofsson i Heinan Bjørsarner. Det Marskos är bra för Kintel. Hoa snajas här Leisan med detta snackar inte där så guldkors till David Högnason vidare här efter. Marskos Restor Rasmussen som lägger av högra backen. Det är Jenna Trem. Lakvärt in till Gabriel så att det är Nils Bremnes. Plats rättliga spökst och frikast. Leiber. Kindelater på den Brante och här är Rivetsrak. I första halvlek är Gabriel Nolse Pedersen som lägger bra på den där Astrid Brandet Debes Danielsson. Där på så Skibagöt i hela näka plåse och han lägger Heinan Bjørsåta. 5-4. Kintel Leibrater. Marskos, Böttren Leiser, han får varvat han alltid, ja. Tajeran, Håas David, Tja, Heinan Bjørsar, och den är igen, och så Roma Själa, Böttren, där kan ända till gangsfyrir Kintel, där kvärt Jenna Signa med Böttren. Ja, han ska löjda lockt ett sån ner, Branter, men han får ända vi över dömd friviltrack. Heinan Bjørsarner kommer ut upp i 2 mål Ammonier. Kommer kan och så sträcker Chatamon och för så om att vänstra vång tar för att sätta tempo att ha alla in i mot Sigden David och Heinan Bjørsarner ända vi har varvat han har Kintel Kruster. Så där Ragnar Heinarsson vi är till på oss Ellison Skibagöt och han är alla vän i köknen. 3 mål till Boas och Heinan Bjørs. 3 av dem 6 mål när de skorar.
Kintel Atrialopen. Länge bättre mot Högsjö. Näka. Ja, plås ut etnas otroliga väl här tja Petri Elisson. Torskelsøy. Han bär skorar. Och för en Heinafjärs Weston av Atli och i Somo Atlovo. Och i Somo Syfta. Kindelsvär efter. Heinafjärs ner Atri Alope. Här. Oj, så vet jag mer en galen utskiftning här. Och i Somo löter som Heinafjärs ner skiftar ut så vi är just vart vi att Heinafjärs inte har just ser Omak. Och Kinte kan så fram med Jaun och tar ett farfly av Ötlund. Här. Kajer. Petter. Och högra batchen Nilsa. Mine Gabriel Avinsa batchen till Nilsa minus Lebra. Alltså Gabriel. Kvickt ut till högra Vonker. Men här är rivet sagt dömt. Det var Christian och högra Vonker som Atlas här jöknen. Efter inte vi Kindelsmannen här som förra. Och Kindelsmannen snällt där sätta en lägre förut. Ja, sätter han så efter. Det har varit god tackling från Brande Debes Danielsen. No. Peter Tore Jakobsen kommer in av vänstra back till Heinafjärs. Boas. Jag ser för skott så Peter Tore efter för Fädra Bulten. Vi tacklar. Boas, eller så kommer vi skjuta. Bjärging från Erling Gerland sinne. Det är plats framåt till attacken. Inte för att så Fädra Tuskarna framåt till Kintsmen. Gabriel Nolse Pedersen. Och på hänga. Att Romsö, men bättre för fram igen. Nu kör vinsten till Petre. Och så skorar Teitur Paulsen Hetlestal. Och Jaunar för Kintel. Jauna gratulerar. Bra, Hamshan skjuter Stonstas på Kinsmen Patron. Här är plats. Hamshan tidigt så renner rätt hem. Kan få Kinsmen på kör. Till sprinten nästan strikna på inte foten och verkligen någon men det är inte det så värst. Här är Petter. Elisson Torskelsøy. Den sprinten skiva spelet. Petter och högra batcher. We're till vinstra bak. Det är väl spalt från Kinsman och Väker skår och så är det här 8. Det var Gabriel Nolse Petersen som att det var jökna vinstra batcher. Lästan i skift. Kintel vid Simon Malon Area. Hainan Fjärsarner. Rönna skipa sig efter. Ragnar Heinason för bulten här. Och go tackling. Och Kintel Sverige en annan affär. Gabriel Petersen vid tacklingen. Nu. Sender Michel en gång på sig. En ser bulten här skulle. Senaste gångdator. Utan så kommer den här. Så att det Ragnar Heinason. Nu har Brody Jöknen efter rimmar tacklingar mitt fyra.
Petter och Brantor i Kilsvärne i fälla. Här är plats här och här är det där vi kommer. Och sent, Kinsman, goda tacklingar för först, men till alla barn som vinner dysten av detta här. Ivta stöd till Heinafjärs. Ragnar Heinason. Lebra här mitt fyra, han håvar själver. God tackling efter. Nils Brimnes vid tacklingsnäsfär. Snitt spalt ut av högra av Ång Heinafjärs så väl loppa i målet från Johan Peter. Johan Peter Morsensen av högra av Ång Heinafjärs. Kjentlat Jalloberg, Jan Lager, hotakande dyster här i Dranger 16-finalen. Det är Marskos som lär bra vinst. På till Laser, han har skön på han. Klossa vinstra Vonche. Men Erling Erlendsson bjärgar. Och till Malvergen som är rakt i hötte. Och det kostar. Annars fram mot utvisning ska att rattliga fitta utvisning ner på väger och i så här Dranger 16-finalen. Och så kanske Sindra Åskötne och så är det för att spalta sig nu vet någon. Hetta Mara OEP ska en så Chintels utvisning för bein till lite någon. Erik Gabriel Nonsson Petersen och han är OEP några stundsna så plossa högra av Vancho Heinafjärs. Tar HFR Atlan vinner Johan Peter Morsensen och han skorar. Johan Peter Morsen och högra Vonche Heinafjärs. Kindesman och jag och Bjarter. Petter Torskelsøy. Det är bra mitt fyra. Hickar mot högra och så stjälar bulten här ner. Det är på sig nästan Shiba går till Pyrolyser och han skorar. Nu till Shea. Kinsman lägger på här, Marskos, Will Gabriel, Petter, Gabriel efter, Hickar mot Petter, Pultren, ändrar ut utanför vattlen, och nu efter att Tajan tar i stund 26 så var det Kinsman som skulle ha tröja, kan Heinafjärs skora så 3 målare. Ekvan Elias Olsson här vid vänsterhandsspelaren och strikna till Ragnar Heinason så där på sig som Skibagöte. Så Ragnar skruva men rimmar Bjärking från Erlendsinne. Men Kindesman varma att spalten av all hese stövne. Heinafjärsarna släpper ju alla batter. Heinafjärs Atrial och Bjer. På oss, Ellison Skibagöte som drog fram. Versteggauer. Ragnar Heinason till Ekvan Elias Olsson. Ragnar på oss. Ragnar. Och han var dömd för fet. Heinafjärsarna var dömd för fet där. Och Kindel kan föra fram med Röjna få att Leo Allup just här efter. Det här är Verja Sinter strilten nu i löton. Här Nils Brimnes spelar till Peter Elson Torskelsøy. Det vinns till Marskos Paulsen. Marskos Restorp Rasmussen. Spelar bulten. Spelar bulten väl någon strykna här från Peter till
Brandt. Debes Danielsson. Det var brottskast som William Össur Salberg Högnesen för att ta sig av. William Högnason heter han norska. William Össur Salberg Högnason och i måte Niklas Andresen och i Hannafirsmallen. Och det känns Mavren som skorar. William Össur Salberg Högnason minkar månader ner i ett mål. Här är Hoen Halgersson kommer att skipa spelet till Heinlandfjärs. Böttren kvarvojar här till Ragnar Heinarsson efter. Hoen gick han Elias Olsson. Så skott från Hoene med att det är Bjarking från Erlinge och i Kindelsmalnon. Erlinge Kindelsmalnon Bjarkar. Här av vänstra Bacic Kindel Marskos Nils. Nils var att Marskos hötte mot Vansson. Det var lite plats men ganska skilla gott i kör för att han vägen. Trott bättre för att få här. Kindsman fotas här. Så spelar Kindla för Jauna. Rapeter. Vojare. Marskos. Och Marskos. Restar Rasmussen. Jaunar till Nuccio. Nu Heims Astrubi skjuta Erling Erlendsson. Vi en Einar Bjarking och så spelar Kentil för att lägga sig åt åter. Marskos, Nils, en mot Signe, Böttren läser här över Barstolien i Signe, det var frukast Kentil. Branter, Peter, Marskos, Nils Brimnes skjuter och tar vi brottskast. Han vill helt den tar han stopp den köknen. Så är det efter William Össur Salberg Högnason som för att skjuta och touchar han väl. Anna Male och på Svej brottskast från William. Ragnar Heinarsson skipar spelet. Ragnar tja Heinafjärs. Boas. Spelar om han. Vänstermen Kindsman. Stjäla bulten efter. Och nu kommer där fram och Jatter. Marskos börjar efter Nils Brimnes med 4. Ja, Peter. Peter Elson torskar sig här. Kommer Brandur Debstein så runt för en att sikna och så läpar några Nögelunda här. Han är ända in i strikene men Marskos Restar Rasmussen släpper Shetland vid köknen. Marskos att och så är bättre om att läsa men nu Lea väl på Nia Christian Johnson Hettestal. Och så rymmar stryker man här från Kindle. Little Moonlight Joey har som bulten on men Brandur Debes Danielsson för ska bulten till så och nära med Gulliven on. Sätter han bulten i nätet, Brandur Debes Danielsson. Och så från att Riverstöve här. Kindelsman nu i en flyer bulten nästan.
Boas Ellefsen skiver går det bra. Och det Ragnar i Heinasinne. Här har högra våncher. Där gick van Elias Olausson. Men jag vet inte hur spelar för. Hajan Fjärsjön ända vid honom. Efter att Erling Erlendsson. Hej Troffian Astrid Malnon. Ja, man kottle stöva. Spalt. Backer. Och i Börntaltene, här är Malberg. Boas Ellefsen Skibagöte. Ut mot i högre. Ragnar Heinason. Tacklar att det rymmar till Sverige. Hon Halgersson och Sykne. Till Ragnar Heinason. En natter till Hohen för han skapar till sin. Ett nast. Inte han vill tackla vår här i frukast till Hannafjärs. Nu. Skuldar Sjådon också kött Hannafjärs här ner. Honchedomaren är uppe. Frukast vish tidigrat. Ska tagas av Nutjon. Boas Ellefsen Skibagöte, men Erlendsson vi en Anar Bjarcink och Kindelsmalnon. Kindelebra, Nils Brimnes. Och Shota. Niklas Andres för och ändra stigning till Brante Chachunle. Brandor Debus Danielsson. Förfätra läsa bulten. Efter Niklas Andresen nu har han försmalnon. Heje. Fincher Fätra. Skotten i första syfte. Hajan Fjärsjön är Atrialobe. Boas Ellefsen Skibagöte in i Modjer. Och efter en Arvagen Kindelsverja. Hajan Fjärsjön stäcker sig under. Uppstäckar. I matchottelsen han lötte. Kan få det på sjur här. Och vi välvojer om man har högra vank. Och så brakta i tja Hajan Fjärs och Johan Peter Morsensen efter. Tria målet kör Johan Peter Morsensen. Här näka plats här till Marcus Restors Rasmussen. Och han kör bast allt för ett. Marcus Restors Rasmussen vi Jöknenbråte till 13 touch till Kintel. Kintel om man har här i förra halvlek. Tackar vi går varje gång Malberg Eisne. Här då. Ragnar Heinason vi att stäcker i utsökne. Hon Halgersson spelar bollen upp. Ragnar Heinason in mot sig att det bollen läser. Hajan Fjärsjön av bollen. Ragnar Boas. Vi tacklar. Boas Ellefsen Skibagöte i Berggaren. Kinsman för framåt. Och Kinsman finna. Åter in och strykna till Brant Debus Danielsson. Tria målet till Brant Debus Danielsson. Chachinle. Kindels fölka foton. Heinafjärs hever 20 sekund. Aminkomonen, Arjen Stetjen. Samstundes Stujja Kindels fölka. Sönar. Värjeläggare. Heinafjärs Atrialobe. Lebba här. Skott. Oj, rymmarskott. Från Boas Ellefsen Skibagöte. Det var hans 15 mål. Och så är det 3 mål om månaden. 14-11 till Kintel. Och i här Dranger 16. Faxe Conti i stepa finalen. Han hotar kan dyster. Öler höjrer. Jauner. Dyster och adluta. Här mot ända någon. Ett nästa Kinlet. Där chans då.
Ja, kan se knappt touchnottnar. Jag skapar sig här mån och på att det blev 3 mål och på 4 i löten. Och här är verkligen Stefan Høyrer och hötten i Halse. En intenser och jauner dyster och en god Stefan Finala. Och hon hever en heiland hållag efter en 14-1 till Kintel efter 4 hållag utdragen 16 Stefan Finalene.
Så klart til 17 halvlek av Rangers 16. Faxi Conti steipa finalen. Heinland Fjärsarner för att börja vid bulten här. Ja, sambarsklockan här framvis 2 minuter efter. Jag vet inte om det Linus som så spänt som vet att han har en rättlig hotäckande förra halvlek, men det långt till rejerna och nu är klockan så stilla ner. Att här att här blir det till rejer. Tja, Heinland Fjärs att börja på Sättna halvlek. Och tar standa så här framvis Niklas Andresen i mål. Så av vinstra vånche det Hanus Gunnarsson. Av vinstra backe här Ragnar Heinarsson och innan strikta till Hohen. Haltersson med rymmar bjärging från Kindes Malvejanon. Erlendsson. Hanus Baltan står han döst till. Av vinstra backe här Ragnar Heinarsson. Amine på Selefsson Skibagöto. Kan så tja fälla in i backsköten. Ragnar Heinarsson skorar sitt första mål. Snilt snärrar runt om sig här från Heinland Fjärsbacken. Fjärsjö han förslig liot. In jag strykne Hohen Halgersson. Och högra backe var det Jekvan Elias Olafsson. Och högra vånche var det Johan Peter Mortensen. Kindestand alltså vid Erlendsen i mål. Av vinstra vånche Teitur Paulsen Hettestal. Av vinstra backe hans förbättre nu Gabriel Nolse Petersen. Amin Nils Brimnes och högra backe Marskos Restor Rasmussen. Och högra vånche Christian Johnson Hettestal och in jag strykne Brantor Tebe Stanielsson. Här det Nils Brimnes som lever bra. Vi akkurat stäcka av rörarna för lösskott gör det av. Här Marskos Gabriel. Gott skott från Gabriel Nolse Petersen. 3 mål till honom. Och så Kintlat åt av ett trimon. Heinland Fjärs Ragnar Heinarsson och strikna. Hohen Haltersson skorar. Kinsmaterialet på Nils Brimnes, Gabriel Petersen. Bulten om över läser Kinsman Ian Korsen vid en frukast. Gabriel Nolse Petersen Lebra. Vi tacklar vår. Marskos Gabriel. Det har skumtjensmen. Nu varna starta. Och så blir det stressar sig damon. Han är Bjärsjön hittar fram ett vötlen. Ja, vinner Minka. 9-2 mål mål. Jag tar Minka 9-1. Det är på Selefsson Skibagöte. Om man har vinstra vång. Här släpper det inte kökten vid Hanus Gunnarskinne. Heinland Fjärs. Skiba sig. Verkligen pratar samman. Tidigt för att Rejer till Rösta som han kommer nu vid nu eller kvart. Ragnar Heinarsson. Ja. Pura Rejer Kinsman. Gå välja. Och här att det Ragnar Heinarsson rymmar köktenbrott. Skott 2 mål här sätter halvlek. 1 mål av Moni efter. Här da Marskos Restor Rasmussen. Eller Gabriel Nolse Petersen. Till Marskos. Nils Brimnes, det är bra. Kände skott och skott för fram i. Heinland Fjärsjön får bulten efter. Heinland Fjärsjön börjar i bedre här på sättna halvlek. Kunde för fram i Jauna. Så att Srymanstesta som Kintle vunnit sig i 4 halvlek. Men Patrick Leptam med hånden. Och öppnar höjskinkar här. Kintle Stranger för fram efter.
Nils Brynnes. Renser till Gabriel Olsen Petersen. Bjärging i handfjörsmålen. Niklas Andresen. Nummer 12. Tja, Heinald Fjärs vid den här Bjärging. Malver Ennersnem. Vi resten rydda. Eisne Erling Erlendsson. Och i Malnon Tja Kindle. Ragnar Heinarsson. After snärar han runt om sig och han är av Volvaraffären att Rajas är här. Och i sättna håller inte. Skorat 3 mål här i sättna håller inte. 3-4 som Heinafjärs finns. Och så i Janla Gratter. Heinafjärs är ner. Kommer bättre ut och sättna håller. Får Kinsmens vara efter. Nils Brynnes. Korbet väl vidare. Marskos Björn av åtta sjöne frukast. Marskos Restars Rasmussen. Snilt affär åtta sjö men vi är tacklade ända. Peter kommer till högra back Chachenle. Det är Marskos Astra vinstra backen som arbetar. Oj. Färlast att skåda av. Och då står en tröste frikast. Nils Brynnes. Vi är i hästfyran. Pura fri Marskos med rymmar Bjärging. Öjlig Bjärging från Niklas. Och i Heinafjärsmålen. Ragnar Heinarsson har stönstna frikast. Till att han kör alla på en kintel fram. Gott shot upp här. Kan få det på kör mot ett fältje. Nils Brynnes. Hickar mot i högre till Christian. Hettestel så där Marskos som man i Vincerna i kommer värjan till Heinafjärs 4. Till Johan Peter Morsensen och högra vunche som kom 4. Filip Sergio Johansson till Heinafjärs kom den ner. Boas Ashibagata. Le Braver tacklauer. Han björsar ner, Ragnar Heinarsson, Bergan Kjemfyr, eller kvart, nej, inte nå, Midje. Efter Ragnar Heinarsson i målet, 4 mål i här sätt med hålla inte. Och till hit 5 till Heinafjärs. Peter Ellison Torskelsøy skiver spillet. Nils Brynnes er sikta. Der får vel Petron i Heinafjärs ner. Øyla krøstøva. Brandur Debestan som färlas skott. Ja, oj, så här samarbete på ett efter. Målskytten från Janne. Brandur Debestan Jansson. Målet i 2 minuter för tacklingen här. Så är det fair play med den båda parstar. Alltid tar hälsas och säger till allt Jordan. Filip Sergio Johansson spelar bollen upp. Astrikne och så där på hemskärna. Ragnar Heinarsson. Åter till Jekan Elias Olsson. Oj, över till uttrack mot hemskärnan. Kintel för bollen åter. Och varviter Jan Leitchen Jontalstövnen chassar.
Nils Brimnes, det bra. Ikke noe hjelp bak Risa Støvne, blir nok skrøst av fra frikast. Han kjøtt domaren kom opp, jeg vet ikke om det går om det, det gjelder Nugents, men oi, og det er Peter og høyre batche, som løser støvna på hura kjølver. Etter at Kinsmen var, jeg har nesten hva sier, og så Tollner. Peter Elisson Torskelsøy. Plass til Boas Kjærnafjers. Det helder anfallsplatt i kjøkken her. Satta malet tja Boas Elisson og Kibagødda. Väl spalt av Einar Bjørsjærnen. Og her er det en utgang til Kinsmen. Der er ikke en spilling på enten, nu Stein Leiber, Nils Brimnes og skårer sitt 3 mål. Einar Bjørsjærnen at Tromsø, og Kinsmen lofter honom. Det er Christian høyre vunje, hikker mot mine, Atle Christian. Og så Kintel 8 vid Sveimon. Christian Johnson Hettestel vid sin första målet. Störst iveskott och gott ivligt i Charlotte här till Kindle. Där spelar Söna Mittlen, Kindelsmänner. Tack inte chans att han håller spelar han förut. Här Ragnar Heinarsson, efter här han hoa slutar sig i kökten och efter ettnast här Eisne, 15 målet till Ragnar Heinarsson. Han har skårat 5 mål sambandsmän på Pöyri och det är ytterligare sätt att hålla inte. Kintel perfekt här som bulten någon har en vandevaraffär. Lebran Atrer, Marskos, Restor Rasmussen, Nils Brimnes. Oj, spelar över Kröster, Kinsmen får inte varvat han. Och istället kan han först fram med att Jaunater lägger framvis Janta här i Ranger 16. Faxe Conti i Steba-finalen. Boas Elisson Kibagødda blir bra. Vi är till Ragnar Injamin i Kjærnafjers. Här är plåsat där. Ja, världsplåsat ända. Peter Elisson, Tja. Kinle kom för just lötom. Han är Björnsjärner lägger truster av hötlande. Kvätter här Gravonche. Det har plats till Boas Atlanvägen. Boas Elisson och Kibagødda sin kända mål. Bryter kökten. Bratt åttar söjne. Och högra batche. Och så är han grått. Kindel Jallobe. Peter. Higger mot Liefelen just här. Hasselbøtt enda i mål, men han teller ikke. Han teller ikke. Peter Elisson, Torskelsøy. Her da, Marskos, Atle Peter. Han er rettelig leser her, og han skårer. 3 målet til Peter. Heinan Bjørsjærner, kvikkliga og i måltalopp. Der Ragnar Heinarsson hever nægget plåset over frikast. Kintel teker lesten etter vid 20-9. Vi tar fram i 16. Det er nesten 16 mot etter å spille. Og Jesus ser stekliga hotägande och ser stekliga Jono. Faxe Conti Steba-finalen till Trondheim 16. Heinan Bjørsjærner skiftar ut. Daniel Mørskere kommer in av mina. Och så spelar Ölja kvicken till Filip. Böltren ner, Bjergavor och så gärna läser och Kintelfärran. Rymmar Bjergking från Erlendsinne. Marskos, det är bra här och här. Sommerleis Bjergking i Hammersmalen. Niklas Andresen.
Ragnar Heinason för Hannafjärs. Efter Rutlefunterna, hes för halda Kinsmen fast. Peter Elson Torskelsøy fick löst stövna. Erste Löta. Jekon Elias Ollason. Daniel Mörskere. Alla väl någon högra vång. Där släpper inte kökt ner vid Johan Pedre. Det efter. Han fiskar ner. Jekon Elias och här är sammanbrester. Men till bypassar som trivas i tøy. Varje läggaren vinner 2000 ner. Ja, Marskos och Kinsvärden vi tacklingsne. Han fjärsaren har skont nu. Kinsvärden har kröstar ut i lutta målagar. Trina strikna. Där släpper Leiser och skårar väl. Filip Sergio Johansson vi ser nog första målet. Snittspalt av Heinan Fjärsarnon. Ganska man reis mesta skott i sig stövne. Heinan Fjärsarner spelar bulten och strikna. Och här är Nick Vettertja. Striksparangera. Men han fär ökra stövna väl. Kindesmen Asialo bör rönna tacka lastarna. Katt innan strikna. Bulten läser. Heinan Fjärsarner loftar någon. Så är det Heinan Fjärsarner i stegen som kunde röna lägga sig åtta. Där plåser Johan Peter Morsensen. Loppar Roma för dem. Höver Malberg i Kinsmal någon. Här blir väl till att loppa hur Malmen. Det är så för bulten om för dem. Kintla Tjallube, Gabriel Olsen Petsen. Från Lars Skott i vinstjont där. Heinan Fjärs Malbergen ständer 4. Frykast att ända till Kintl. Tackling efter och Heinan Fjärs Bergene. Det är Kintl. Och Button Laser, Heinan Fjärs ända vid honom. Jekon Elias Ollason loftar bulten och nu är det Heinan Fjärs som kan föra fram med att lägga sig åtta. Ragnar Heinason kippar spelet, pekar av strikläggaren som Daniel Mörsker i fjär. Och man har vinstra vång och så har en flickvarjer. Iveskott från Heinan Fjärsarnon. Satta mål till Ragnar och nu är häppning alls inte vid Kinsmannen. Alls inte. Bulten träffar Abain och Kindesmåla mot allop nå och Rausingener Eirendales. Tar bulten inte vill lagt det bant ner i golvet. Och detta tökst av att sia ut Voisingen. Tja, brandet det på sidan sin spaltan gåendes. Här läpar Heinan Fjärsarner. Men Kindelsvärjan vi bärst 5 vägläggaren inne. Ständigt in. Kröster Heinan Fjärs till att misstag. Och nu är det åter Kindel som kan taga lastarna. Ja, Marskos. Marskos här. Arne var det Peter. Peter här. Gabriel. Freshota och han får bulten i nätet. Seras ruppelskott. Men han finner Lasse och så är det i betrack och i här Fjärsarn upp någon.
Och Kintel hända första goa minuten i undertalet. Trivs väl. Och kan föra fram med att upp i tvåmansläslå. Nu snurras ju lite om Chabanlinjen. Må halta hötten i kallt. Tighter Paulsen Hettestal. Sätter fjärde alltså från någon av vänstra vång. Så lever av vänstra batche. Marskos. Hur upp rotar sjöne. Gå tackling i Hammersvärne. Ragnar Heinarsson. Som ända vid takten ner. Ska torskas där. Efter sammanbresten här. Svarten lägger efter golven. Ikke første fjerde og ikke senast fjerde det at det var sammanbrester og Svarten for å flikke på matla høttelna. Påtagande Stefan från alla här. Oj, känns med Michelin-kanalen. Ja, där skulle Jörg snilt. Hade var så att det ena tvär allmän grejer. Men detta var omkring åsnilt och där Michelin-kanalen. Så det står en Heimbjörn som kan kakta inte hetta till Jauna. Kintel som fär vunnit sina omtastöv i 1-0. Och nu på sen omve och högra vunche men där träffar Stönchna han Björnsarner. Johan Peter Mortensen. Ska liksom renna in i bollen och lepa och så skjuter han och Illerjarn ut. Kintel att vi är någon möjliga. William Högnason kommer in och strykna efter Chachinle. Nils Brimnes. Lebra här och stannar. Och så är det Pura Frigens men. Peter Elisson Torskelsøy. Peter Elisson Torskelsøy. Vi rymmar Jöknenbrottet efter väl uppsett Kintelspel. Kintel vid tvåmålslästen nu för en senast och touchminutnar. Och här kokar i hötlen i Holsen. Ragnar Heinarsson. Häcken och strikta, kvällsböltren. Hända tja Hoene Halgersson. Och han skorar väl. Lite plats till. Tarboar, Ragnar och Hoene spelar strikspel. Men där finner kvar en annan korsne. Anna Malet av hon i Halgerskinne. Här leper Petra Nils och Petra där. Vi tacklar vår innanför marsk. Jekvan Elias Olofsson vi tacklar inte. Kintel leper efter Peter. Nils. Peter. Gabriel. Nils. Näga plats här Nils som skorar. Nils Brimnes. Fjärde mål chassar. Och Girater upp i tvåmålsläslå. Nils Brimnes. Fajan Björnsarner. Lebater. Ragnar Heinarsson skjuter och hoppas det snurrar sig in. Får ett av det kända mål till Ragnar. Och nu mistake Kintels all upp någon och så efter en lutan omve så ändrar Böltren till Jonas Fossabrik. Och så var Jan Lagrats.
Kinsman att jag alla bjer upp att nu över laser men kvart. Williams där brischer varvat han här och Kinsal upp någon. Final fjärde alla Ragnar Heinarsson snäs att läsa med rotelpunte och nej han är just fet och neck. Här är vi fet och neck tills som. Allt det där den för frukast till Heina Fjärsaren. Domaren får lycka prata om det. Och så allt där skämjas om att det är frukast Heina Fjärs mål är inte vidkänt. Tackling från Kinle men Heimsson stabiliserar tar med han har brukt en feta stabiliserar. Heina Fjärsson till Albe, Boas. Ragnar, innan strikna, kvar bötsen, han läser Kintleran. Och tar fram mer. Gabriel Nolse Pedersen, touches i ölet och löser skott i målen. Femta målet till Gabriel. Och Kintel är efter 8. Nu har det bättre att strikta och Kinsman räknar efter. Heimfjärsaren får Petron efter. Och så får Ragnar Heinarsson in emot och över tacklar. Heina Fjärsaren ner vid Boas och Kibagöde. Och Lekon Elias Olausson. Och för frigast. Går Kintels tacklingar. No. Ragnar för Heina Fjärs. Attri mot Boas. Och Bergan ständes in. Bergan vinner häntans föjtesten. Och Kintel kan nu köpa 2 mål nu åter. Gabriel, Nils, Gabriel, tackling mitt fyra. Kinsman, Shiba Seatter, Nils Brimnes, vi tacklar var, på att det vill Gabriel, nu rösten drar Shiba här, mot att Shiba sig uppåt och Nutjon. Men Gabriel, Lina Stig, till William, och så i mål. Littan Huan, bult upp, och William Össur Salberg, Högdason, loftar bulten on. Och skorar 25-3 Kintel. Heina Fjärsaren lägger Boas Elfsson Kibagöde till Ragnar Heinarsson. Röjner efter att rotla sig läsan och släppa bulten. Vi brukar på en bulten vi släppter. Kintels följt, Karra spet i höppen i halsen nu. Ragnar Heinarsson, Björra och Kintels för en ständig 4. Ekvan Elias Olausson, Atle Boas och Kibagöde, han är rödliga laser, han skorar. Väl. Kökten Huxa, Heina Fjärsalo och Pera Denta. Fighta vera 8:e målet till Heina Fjärsaren och ner. Boas alltså. Kintel Atrial uppe. Knappar 4:30. Och där skorar Atri. Vi Peter. Så det är bra mitt 4. Vi plats högra vång till Heina Fjärs. Och där skoras för att det beina vägen. Först Peter Elsson. Torshildshöj vid Sönnån. 15 målet. Så är Jonas Fossabrick vid Sönnån Örmålet. Hetta tidigt som man skulle ha helt talenta. Ända där Janlager så spelar man 5 minuter att sätta kan vägen. Kintel. Och Jalobe. Peter Atter skjuter frukast. Vi tacklar rören.
Kintel 8 vid 1. Varje minuter 4 sekunder efter. William kör runt av strikna. Så det är Gabriel på skjuta men han får om och för det. En tött Ranger 16-finala som nu kan narska sig när utgör om vi inte skulle spela långre. Spelar högra vång, kastrer till Jonas Fossabrik och han jaunar. Trea målet till Jonas Fossabrik. 26-26. Och allt ständer pura Jönatter. Kintel all upp igen runt och tacka lästarna. Nils Brimnes, Sigurd Modemine. Gabriel held bollen körande. Gabriel att mittfältet. Går alltså ner kvart och så hör tackling. Så det här sammanbrester. Det ser öl äckligt ut. Jag vet inte om det är mest brestren som är den här smajtren. Tar vi utvisning. Tar vi utvisning till Highland Fjärsriksspelaren. Och nu Kintel en flyer här. Och 2 minuter och här är bäst halvrannar minuter efter att spela. Så Kintel, vi går om korsen och handen nu. Nils Brimnes, Råfra Kjolver. Och detta sådana vinner brottskast. Taverer. William Össur Salberg Högtensen vi Högtansson ska vi brottskast. Björkar över igen. Och kvar för Torren. Han för in. Öjligt mål från Tejte Paulsen Hettesdal. Björkar var brottskast. Böter stöcker ståndsna så igen för han ut. Tejte Paulsen Hettesdal tvejdes in. Och för krossbölten i mål i Onkersväckna. Hajan Fjärs i alloppe. Röna Jauna. Fröjkast. 4 sekunder efter. Hötlen av foton. Kintels folk. Asinde Meira. De känner sig att här är när vi nu. Jekvan Elias Olsson skjuter ett brottskast. Brottskast till Hajan Fjärs efter Jöknebrott från Jekvan Elias Olsson. Och så är Tuttinga Mitchell brottskast här. 4 Hajan Fjärs. Och Taver med touchdown. Daniel Mörskere som ska täcka brottskastet. Ett utkänd detta slannon. Ja, det är vår som truskar vid när Dranger 16 steg finalen. Daniel Mörskere emot Erling Erlandsinne. Och Daniel skorar tryckt. Ständigt för tröstnån från Hötlinge Holse. Kintel har 15 sekunder igen. Om inte tar skorar nu så får det långt av liketöj. Det är rättliga samförd rum. Lene kunde ha plats till Christian högra. Åh, det är utsagt. Det är utsagt. Det är skorar inte vidkänt. Mal är inte vidkänt. Mal är inte vidkänt. Häppne vi Highland Fjärsjärnon. Och häppne fyllt Kinsmån i stöven här. Och vi får långt av liketöj. 2-5 minuter att säga att vi är öjligare. Dranger 16. Faxi Conti steg på finalen. Marsche. Och i mittlen. Tägetnast och tägetnast är harfunt. Och häsfär. Våra kinsmän som var ska med i Marsche. Han är ner som Foa. Långt livet unna chassar. Och i SR steg på finalen. Och Line släppa prata halvstått. Och här är de.
Her omtester, tvärfernar 5 minuter. Och här Voicer Hötle hålls i äsne, ser fra så in i allar bäst och så jo. Öjlir höjder här. Nu tystar jag Kärnberg. Kintels folk. Hildo. Att finalen var avgjort. Arne Varnas av domarna i Bruksla. Och nu släppa Leigarner Arroyna Seattle. Tvärfernar 5 minuter. Att få vid här detta frutjakvölde. Och måste det inte bara vara en halt god mat i att börja detta finalvikskifte. Gente 16 låt och 4. Nästan vann störst seger. Och i henne, här utrange 16-finalen, bojar vi den vid Algerne. Nu är lotakast om. Hur ska börja vid bulten och välja så så framvis. Ta vidare. Se vad Rattalisk för det som vinner lotakastet, men till att för en Kindel som börjar vid bulten. Kindelsman skulle fota sig efter efter vonbrodet. Ta där Hildo att ha det ettans vid Algera Steba-finalerna. Men att det track var Bruksla till domaren. Här är William Högnason. Gabriel Nolse Petersen. Aminier. Vi är till Peter Eliasson. Torstensøy. Oj, Heimersbergan. Stjäler bulten. Ragnar Heinason. Länga bulten om mot högre. Jonas Fossabrik lägger Heinafjärs 8. Maja stjäl bulten Kjolbreisne. Väl görs det av högra vansen China Fjärs. Kindesman. Lebater. Om man åter till högra. Släpper sig köknen för fist. Nils Amine. Bojar att romsa till Gabriel. Röjna snilta bulten om man är vänster, men här är Stövan. Stäcka för fist. Och här går plats till Gabriel. Han hötter och fintar vägarna för in efter och så får han själv ut efter. Gabriel Nolsö Petersen. Jaunar efter. Har han fjärsarna nu. Vi är sån. Att sökt dem fram. Ragnar i Heina sinne. Krossar till Boas, Elfsson Kibagöto. Och han hever gott plås på oss. Elfsson Kibagöto skorar så ett nutchande mål. Nutche 28 till Heinan Fjärs här är då. Vi kommer just i helt vid fyra Hållarsson är långt och lagt henne. Här öjligt tjöckebrott från Peter. Peter Edison Torstensøy skorar sig satta mål. Arbetar näga sig vid striksbranchas här, men annars så här har bara hoa brott att han vinner tjöcken själv och tätna stå någon.
Ragnar Heinason, han har för själv här. Och bollen blir stuck till målet. Shit, och nu kör till Heinan Fjärs. Kindel Jalbjatter. Gabriel Nonsson Petersen rymmar hoppeskott. Ett out Hamon. Öliga så höcken hon vill säga här till det. Fyra från klassiskt hoppeskott och Pötten sitter nälter upp i mållotten. Heinan Fjärsarn att jag uppe. Tackling först till Kindle. 1 minut efter. Ja. 1 minut efter Aron. Ta ner ska ta stätchen och Linus ska skifta. Så ja. Ragnar Heinason. Oj, han löser bollen av. Han löser skott, jag skulle säga. Och bollen efter. Verder. Lyskar i målen. Han är över avgångande Achinsvärn Atlanta. Tahever. Ja, är det också att det här var Atler och bara i pasta resten. Gabriel Nonsson Petersen efter. Ja, först ett gott gammaldags hoppeskott och nu är snitt köknenbrott från Gabriel Chachinle. 8:e målet till Gabriel. Så då Boas och ett snitt. Jag vet inte om han kallar renneskott. Han är som touches ju om han för Bergaren. Och så hever Heinan Fjärs en ettmansläslo och hesa senast då 5 minuter. Ja, 5 minuter för först efter. Ständigt där framme så gör någon att han har nästa 5 minuter. Så blir det touchen mot rätt. Ständigt där framme så gör någon så är det brottskapning. Ja, man spelar fotboll i den 16-finalen. Det har pledat 30 minuter. Här för att den tar 70 minuter för först. Vi manglar. Tar chans och 5 minuter av timon. 32-31 till Heinan Fjärs. Och så stägrar Tuttningar mycket för att sanns som mål. Heinan Fjärs nu börjar där så i bulten här. Och i sett nu håller vi ner långt till like-tøyne. Kunde vi en mål här, ska vi se 2 mål framom. Vi får 5 minuter efter. Kindel i varje stöv och kör så till att här inte ska ätnast. Kokar höll hållsjater. Glenn skulle jag sagt. Gick han Elias Olsson till Ragnar Heinason. Han rörde laser. Men så rymmar Björking. Erlendsson vid Björkingsnäm. Kindel att Jallobe. Nils Brimnes skipa spelet till vänster till Gabriel och till högra till Peter. Av vänstra vänster Teitur. Och av högra vänster Christian. In jag strykne William. Och Button läser han känner stjärnan. Så kunde han fram. Hitcha mot vänstra. Här av vänstra vänster. Här där plats till Hannes och han skårar. Hannes Gunnarsson. Skorar så ett annat mål i det. Hästa vär, han var till vöster. Fyrir Kindel, jag får han. Men här skulle halta av fram här.
Gabriel Nolse Petersen. Han missar fotofästet center. Han försöker. Kosse Eirendal läser här ta. Ett mål nu tar vi det trubbelt. Men vi tar sig flera för det. Kintel Färre och ser. Hesa Lötnar tar för att skåra över 3 mål kvart. Och där börjar vi. Kintel Färre bollen. Jonas Fossabräck över ett sikker. Senast då trodde jag Färner. 4 Färner. Här han skårar det. Kintel efter Färmölagarna med kommunen. Gabriel, Nils, Peter, Nils. Så blir det krossa. Gabriel, här är några plats i hela Nej, vi tacklar med 4. Gabriel, Nolse Petersen för skjuta och ser fan ser målet och för bulten och ita. Nucci normalt cha Gabriel av Oliver efter finns ju 4 mål så det känns här i långt och like to henne. Heinan Fjärsarner. Nu tar ju Röjn att varva det lastna och inte minst Ötjomanna. Ragnar Heinarsson. Snäsara. Och Snäsara Nucci och så släpper Atlan Vinjökten och skårar. Touchen normalt cha Ragnar han försöker nå öppnar. Alltså Kintel gör det till det stånd. Man känner inte vilja men kommer då att träffa bollen så läser vi bara någon. Så är det utvisning och det var 3 utvisningen. Chahon i halvskinnet. Så Kintel en flyer av Ötlund nu. Här var Farjens farm mot rätter. Allt först. Finna till 2 mål. Tar vanta och ja. Hese Larslen som Heinan Fjärs nu över. Skavas här i långt och lagt henne. Nils Brynnes. Till vänster. Gabriel och de som krossar kommer där. Helt ut i vänster. Inte tajt men upp är Bjarka. Niklas Andresen. Och i Heinan Fjärs mål någon. Vi är en tuttning av Miklar Bjarchenk. Nu ska Kintelsbergen köra barst. Nu börjar det narskast. Att det är Heinan Fjärs som får att koppa till hötten. Boas. Ellison Kibogöld. Helt om man vinner till Hannes Bent Bjarchenk. Och returen för till Heinan Fjärs. Nytt allop till Heinan Fjärs. Bärs 1 minut 30 nu. Heinan Fjärs vid Erkjörn i sin håndton. Här att det vinner att det är en flickvare, men här i Ivitsak. Han la i brinna för sig av domaren. Gabriel Nolse Petersen. Här skont. Innan strikta. William Puroleser. Han skårar. Dyssen till en. Kintel hever möjligen. Men här skulle finna också fram här i bergestövne. Här haltar där hötten är kallt. Här haltar där hötten är kallt. Kintelsmän. Heinan Fjärsarn i allopet. Missar fotofästet, släpper bulten vidare. Ragnar Heinarsson i vast. Erling Bjarkar! Kintel hever 15 sekund. Ajaunoi, så fräller fram. Gabriel, han har hejt med nu. Nils Brynnes. Peter, Nils. Där spelar vi spel. Gabriel, längre med tommen i högre. Här är Sjögård, Kisha skårar! Vi spelar vidare. Christian Johnson Hettesdal. Jaunar här i Österlöto. Mavrin i Heltan i Adjörs. Steva-finalen i vanlig lagtøyne. Fär upprast. Spukste köknen. Vi högre hånd av högre vantje. Med heldre hötte kallt. Och för bulten i nätet. 4-3 och vi spelar om att det är 2 för 5 minuter. Vård som Steva kvälda börjar vi. Och det helt drar fram Atlan Lejerden och Sunnendalen vi.
Och nu huxie Avenjarner som har så runt om en och det kan bara läsa där här som där stanta. Achins Bonston, Birger Hansen, Peter Martin Johansen, Peter Martin Johansen, Olar Brimnes. Och så sitter Eisen Lukas Olsen. Vi vänjer ta någon han är vanliga likare. Pratar vi såna likare Kindlesmeyen. Här Heilanfjärsmeyen är det Sebastian Christensen, John Gard Johansson, Boy Hansen och Roger Siskason som pratar vi Sönhopp. Och här hooks jag att man ska lägga näck för att halta bindende. Och varva ett Scholza lite åt Sunna och tätjer det Kindlesmen här vid Lloyd. Vår atta för vid 2 mål 1 minut efter och tar ettnast Ajauna och krossa distance skulle jag säga ut och upp efter en lång liketöj en så detta så Heilanfjärs uvanlig liketöjne är fotas här så var det Kindlesmen här så var det Kindlesmen här som Finger Jaun i Österlöto. Heilanfjärs för att börja vid bulten här affär. Nej, Kindle för att börja bulten. Vi är runt över samma stöva som Jan så. Här Kintel lägger mot den norra ändan och börjar i bulten. Heilanfjärsarna för att få bulten att börja sätta hältna. Stända fram i sig om touchnoter så vill brottskaskaping. Kintel är bra. Gabriel Nolse Pettersson och Mine. Han får skjuta på den vägen och han langar bulten upp i målet. Touchande målet till Gabriel. Kindlesmänner som är inne nu är då Erling Erlendsson i målet så är det högre. Christian Johnson Hettestal. Marcus Restorff. Rasmussen. Nils Brimnes. Nu kan man få lycka till där. Han har försökt så runt att flickvara. Hesefer och Chivitsak på oss eller sen och Shibagadom. Vi ser någon touch normala. Nils Brimnes, Gabriel Nolse Pettersson här av vänstra vånche. Peter Paulsen Hettestal och in i Astriken är William Össur Salberg Högnason. Gabriel Pettersson skjuter. Han har varit Kindlesmävren. Här var en efter mest av Ötlund. Det är så långt lagt henne. För han bultar till Björra och rönner att snäga sig fram vid. Ettast akkurat inte. Marcus. Om han har högra vån. Christian Atter. Han skorar Atter. Christian Johnson, Hetlestal. Och Heilanfjärs Astrial uppe. Kintel har vi tids lasten här. Heilanfjärs är nu. Astrial uppe. En runda Janna. Har inte tal av hur ofta Larsson skiftar just någon. Men hon håller fram att göra det. Heilanfjärsaren har skiftat ut till där sista 5 minuter, eller sista minuter. Och till midlanda in till händamannen Peter Tore Jakobsen. Så skrar sig första mål. Här fram till Eisne Clement Ludvig kom in och vänstra vång till Heilanfjärs. Här har vi skiftat som en jut. Jag har sett i långt och lagt henne. Nu kan man nog ge månads här till att vara rekord för utvisningar till strikspelaren Johanne.
Faktiskt bär i linjen, missar sin strikspelare. Kintisben miste Brandt Debus Danielsson. Vi sätter hålla inte. Här miste här är långt och lagtiden miste Heinafjärs Hon Haltersson. Vi banan för till att ha ett finns så ut och syngar och tog inte spela långt händandesten. Det blir torska golven ner. Men Kintil har skräva sig en liten fyrmån här vid att vinna Larsen och Janne. Men nu har han inte damer kan upp en. Här är näka skunte. Det är Gabriel Nonsson Petersen. En vill tackla var. Han försöker att Gabriel. Röjnen strikna. William framför honom. Tatcher. Heinafjärsen helt där. Så ser jag. Fett jag tror på att det får fältreisene. Här står strikspannaren så stövna. Så nu Heinafjärsen ner. Här finns ju 4 månader att du kunde skriva se. 8. Omkring initiativ i distan. Här. Gångspel kött men så rymmar tackling. Nils Brynäs vid tacklingen. Här är det efter Ragnar Heinason som gör av ett vänta målet chassar här till Nils Brynäs. Har näka plats till det och skickliga ut till vänstra vång ett någonstans. Jag får näka på kört över Fröjkas korsen. För tacklingen där framan undan. Nils Brynäs. Gabriel. Nils. Och Marskos. Gabriel. Och skjuta och ett skott i kross och han försöker av honom. Och han försöker här var 1 minut och 20 sekunder nu. Det har mycket så ästning att Kintil får på ett efter. Ja, här är hatt i hötlen tror jag säga. Att det Ragnar Heinason. Att det blir namnet 4. Finisher striken av tacklar här efter. Och så. Nu går jag nästan om, men här var det första 5 minuter för nu. Nu har jag spalt det så nekvar. Jag vill gå, att det går om att därför är det nu, men här är så 5 minuter efter. Och Heinafjärs kan vi på sig. Eller sådana Kibagöto. Och inte på 2 mål här. Nu snurrar sig så äst om inte räcker i anledning av grund. Här är det på hennes rekord. Där är det nöjsta skott. Men Erling och Kindelsball någon är till Rajar. Ja. En höjlig möjlighet att få skott i steg. Erling Erlendsson och Kindelsball någon var pura Rajar. Så 6-3 vid 6-3 till Heinafjärs här. Nu linje bäge åter släppa prata en av lilla löt och har vi nu färdigt här som för det visst vi har senast 5 minuter av Kipan handbollsspelet ständigt här av Jonon om 5 minuter så blir det brottskastkapping. Till Scholtan att vi får brottskastkappingar i handbollen. Men det kommer 4 och till mer än så kommer 4 här i hötterna till Faxi Conti Steva-finalen här. Och det kan vara här vid er om. Här Heinafjärs för att börja vid bulten. Att det här var där. Hända 4 månader höttom. Vi fyller långt i lagtöjne. Här är det mäckna att finns 1 man från om. Och så får lyckas som möjligen att säga till er. Att dödja. Högnegård och Andreas Gård sätta senaste 5 minuter här. Fram emot Hamon Fors. Vi skulle spela i det. Onnor
halva av långt till lifetime börja. Och då börjar vi en utsök från Peter Tora Jakobsen, men Kindelsvärjan ständer väl för vid Nils Brimnes och Gabriel Nolse Pedersen. Det Ragnar Heinason, Boas Ellefsson Skibogud. Han är nära plåse och han skårar. Ja, han släpper in i tvåytisten här vid gångplåse och skårar sitt 11:e mål. En kroppsfinta och Soran Leiser. Kindel ska svära efter. Han har just a fred för just nu. Tidje Lastna. Färre till färre. Men ni har inte vilja släppt kvar nu i Nordliga. Och det här var väl, ja. Jag vill säga, bort Lastna så Kristi i mittelse. Nu, plås Nils Brimnes. Som lyckas som löper ur tacklingsne. Fota sig av Nutjon. Och fra. Kinsvall vill göra vet, det ska dömas stral för att Buttrich var sätter någon kött i spel. Och lägger tröst då. Nils Brimnes för sin 15:e mål. Och här är det Peter Tore Jakobsen som liberator. Jag kan läsa Olsson i strikene. Skift neck med 6 man just racing down. Eisne här. Back, faktiskt som skiftar som back sig. Så där på oss heller så Skibogud. Ett dunderskott. Som flyr i målet. 12:e målet på oss. Gabriel Nolse Pedersen. Toppskytt Kindle. Where Nils Brimnes. Innan strikna. William Ferran. Ikke bulten. Leiser. Och nu Conny Heinan Fjärsarner. Narskast en trumfier också. Där har han i handen. Och så har det just avtalna och så ser det utsökningen. Ragnar Heinason, go tackling här. Tøyen arbeid for Terje Svørsten akkurat nå. Ragnar Heinason, Atle Bås, Skibogud. Og tråk dømt til Maljan Fjersjøren til William. Og Kindelsværene som støtter seg 4 rastondes. Og Kindel, her var tørva malen nå. Gabriel, Atra Bjørn. Vi takla over Arnt har vi vant av mye Kindsal opp nå. Her slipper han Narvik, kvaliterer han plass her! Atter høgt opp i malhåndene. Gabriel Nolse Pedersen. Vi gjør jo Navritje og Kindsal opp nå. Skifte tempo av 1,40 til Anna. Her Ragnar Heinason. Tacklar. 1 mål av Moni efter. Spelar efter. Oj, får akkurat fädra bulten här. Gå tackling att William i Kindelsvärne. Bås. För Johanna Fjärs. Gå tackling. Marskos och Kindelsvärne vid tacklingen. Jag kan läsa alla som spelar upp till Bås. Eller så Skibogud så där Ragnar Heinason kvar fram på kör. Och man högra vången är Jögden. Iventrack. Déjà vu. Fra Kindestøvne, og i vanlig lagtøyne, Kindespel går fram av Jana, 4 sekunder etter. Ein tester som ikke vil avgjørast, 4 den gjøste løten hon. Fett, kunne Kindel finna fram her. Til Gabriel, han hever nega plåse, han fra Kjalt, og han stod ikke på målet. Men Heinan Fjersjøren har fram i 25 sekund. Gabriel Nolse Petersen med sin 12. målet. Sluter sig åter fram i Heinan Fjersjøren. Lägger bulten. Vägkost och snilt tvärstrom nere vid målståndsna. Bås Ellefsson Skibogud. Vi tacklar. Och så fer Tøyen. Och nu fer Heinan Fjärs fist. Ett beinlöst frikast. Och Sujane.
Tarfua en everska luttla möjliga här. Boas Ellefsson Skibogud. Han fick en lujna skottas där. Erling Erlendsson fick fältron i Anne. Fjeres Böttersen så var det brottskaskapning. Erling Bjarkar Hoas detta skott över. Ett diktarskott. Ett så gott skott som nästan inte. Du kast Neivan kommer närgen hästar. Du kast Neivan kommer närgen hästar igen på en strykaste. Och nu blir det rätt och slatt. Brottskastkapping. Och i Dranger 16-finalen här. Och i Hötlinge Holse. Faxe Conti Steba final i vikeskiftet. I början vi en brätje. Och nu ska det göras. Vi först mål ska skjutas. Linus skulle sitta skyttar till Rajar. Och i Huxibera. Det är 16 gått mot Dranger. Som kvar i Södern läge har spalt en så rymmartist. Skulle nu under så överstående tröste spela en brottskastkapping. Erling Erlendsson fick senaste året. Här vid Bjarking efter att Boas Ellefsson Skibogud fick löst ett ölskott där vid Beinleis frikastet. Och vi är nästan här att du vill nästan inte häva näkar inte för stepen nu efter det i average. Men här för det hade avgörast vid brottskastkappingen. Och just det någon som nu är våren 2 timmar gammal. Och vi där sätter för vi höll håll sig till dessa Faxe Conti Steba kappingarna. Så Tuska och Askar Norman att för mål eller lägga trösta skyttar och målvärder framvis. Och det går mycket kvann vi hela Steba för om det var Kindestranger eller han för Stranger släppa lite där. Så vann jag tar han något i hett upplevelse till att jag har vid som hijat i Ötlund förrån. En rimmar dyster. Och tar vi skott om man emot dem. Sådana ränta någon. Och det är här som flesta Kindesfältsne har till. Och så är så stördas ju Charles mot tråka sig framåt här reste. Här ska säga. Här är då Falkes först och så att tråka sig in i mitten och skora sig in i mitten här. Och så kommer så Falk och säga att det är bästa vi har askrapplåst någon. Som mest rätt är. Här. För brottskastkappingen börjar. Har han fjärd skjuter först. Tar vi Daniel Mörskure. Som för att skjuta mot Erling Erlendsson. Och så gånger han ut han är spalt en gående stäver 2 god mål var jag Rick. Heinan fjärs målvärden tog men landa ett brottskast. Här var så men då Tighter Paulsen Hettestel som fick returen ta och skora i korsne. Här vi skruvar ner. Halvt Daniel Mörskere skora ett brottskast just här. Och brottskasten Cha Heinan fjärs här till och där. Det här var så väl 2 i tal här till. 1-3 som man får skjuta. Erling Erlendsson. Maure nu
Her ferie spalt i Börntaltens motläggare. Stenner som avvärjer i den 16-finalen. Och till en just vill ut i det. Daniel Mörskare emot Erling Kjærlensin i Kinsmallen. Och han Fjärsjön skorar första målet. Och här är det så Christian Johnson som skjuter och stunst ut. Christian Johnson heter stall. För ett mål här. Häpte vi han Fjärsjön om stövna. Sjön kommer för Heinafjärs nummer 24. Hannes Gunnarsson. Astrid mot Erling Kjærlensin. Och Kinsmallen. Och ett spötter för ned till Håas Kinsmallen Sefran. Så har han fjärst nu vi. Fyra månader. Här Nils Brynäs. Skårar. Här Heinafjärs efter Peter Tore Jakobsen emot Erling Kjærlensin. Och Peter Tore Jakobsen skårar. Kindesman färra nu. Jag sätter Gabriel Nolsö Petersen. Toppskyttan chassar att skjuta. Och så skiftar han sig Malvia. Här kommer Samuel Lammaug Jakobsen in. Han först fattar här så bollen. Taverer Kintel som svär efter. Linus skulle skjuta. Tvärfär. Alltså att. Här är det Heinan Fjärsjön som skårar. Det är Ragnar Heinansson. Marcus Restorff Rasmussen emot Niklas Andresson. Siktskottet från Marcusen. Boas Ellison och Kibagöte. Skårar han här. Emot det hörte Hersson sinne. Så är Heinafjärs stämmovinnare och Tajeran. Heinafjärs har skårat sin brottskast. Kintel missättas vid någon. Och en rimmarfinala. Ända vi att det var Heinafjärs som tackar långra ströje. Och det ströje är så lite långre än något annat strö här. Det är Peter Jonas som ska in i målet fram. Kinley Janne. En öjlig dyster. Här det alltså blir Heinafjärs som vinner efter brottskastkapping. Och en dyster som inte vill till avgörast. Heinafjärs fick jauna mot ändan av vanliga liketöjne. Lin heter Kysselestna av flera färger. Kintel. Sverige efter. Vi är jauna. Tackar 2 mål in i Elstolöt och är först och långt till liketöjne. Och här emot ändan var det efter. Jant. Och Heinafjärs vinna brottskastkappingarna. Och kunna ta steg på vissar henne. Och jag är det här. Jag har säga Toyota och bara säga tack för dysten. Och tack för det mäktiga avrik från Kintels och Heinafjärs 16. Här är det alltså vidare. Heinafjärs så vinner vi minst möjliga månader. Här är det brottskastkappingen som är körda. Och det här var senast då stövnar
hetta frutjakvölde. Här vi alltså så nästa 16 vinna störst av VF och Heinan Fjärs 16 vinna här efter brottskaping och Kynle så Faxe Conti stepa final och vikskifte av Oliver skott igång och det var nekver spännande styr och här så just bei här och i höllne och om tärsliga fyra så är det här på YouTube streamingsne alltid vet tacka för det.